helt fantastiskt och väldigt bra upplägg. Så det här kommer de ha med sig resten av livet. Vi har fått gjort olika stationer. Vi började med att pitcha idén som vann. Och sen så har vi varit och gjort lite workshop. Och efter det så har vi varit på en rundvandring i pappersbruket. Vi kom på att göra godispåsar i papp med en mekanism som är samma som extra tuggummi. Alltså det svåraste har nog varit att göra de små. För att då måste man kunna rulla ihop dem så de blir jättesmå och sen klippa av dem exakt som passar. Idag är jag här och pratar med lite mellanstadieelever och berättar lite om vad jag gör på mitt jobb. Och de får kika på hur det ser ut på bruket. Och såna här besök, det tror jag alltid är uppskattade. Det är kul för oss också att visa vad vi gör här. För att det vet man ju inte om man inte har varit här. Vi har ju varit med i Framtidsfröns utmaningar tidigare och så. Vi tycker det är roligt att hoppa på olika sådana här projekt. För det blir sånt engagemang bland barnen. Nu när de fick veta att de gick till final så har de ju finslipat på sin presentation ordentligt. Och de har träffats på fritiden till och med, stannat kvar efter skolan. Och de har verkligen lagt ner sin själ i att göra en jättebra presentation. Och tagit egna initiativ och gått och tränat inför en annan årskurs till och med. För att liksom se vad de tyckte om. De kan göra förbättringar och så. Så de har... Ja, de har verkligen gjort ett kanonjobb. Att just min klass vann, det var ju en väldigt stolthet. Att av alla de här klasserna, 120 klasserna, att just vi blev vinnarna. Men alla andra var också jättebra. Det var... Jag gratulerar alla andra. De var nära, men det är helt sjukt att just vår klass vann.